Hej på er och hjärtligt välkomna till den andra delen. Vi kommer nu att snacka lite grann med om, mer om eh, hur man gör för att knäcka koder. Vi har ju tittat lite grann på hur man skapar koder. Nu ska vi titta lite grann på hur man knäcker koder också. Och, eh, knäcka koder, det är inte riktigt så enkelt som det låter. Om det nu låter enkelt, jag är osäker på det förresten. Eh, knäcka koder, det beror sig på vad du har att börja med så att säga. Eh, Beroende på vilket utgångsläge du har så kan du helt enkelt knäcka koder på lite olika sätt. Det finns flera olika metoder som vi använder för att knäcka koderna. Om vi börjar med den första på listan här, bruteforce metoden bruteforce metoden är den metod som alltid funkar. Man helt enkelt testar alla möjligheter till dess att man faktiskt lyckas. Att säga att den här alltid funkar är kanske en liten överdrift. Låt oss säga att ni ska knacka in er på någon kompis lösenord eller så där. Om vi antar att ni inte kan kompisens lösenord till att börja med. Så vad gör ni? Ni testar lösenordet A. Okej, okay. sen testar ni lösenordet B. Sen C och så vidare. Sen när ni kommer till slutet så testar ni lösenordet AA, AB, AC och så vidare. Ni testar alla varianter utav lösenord och vad det lider så kommer ni ju att komma fram till ett svar. Men låt oss nu säga att människan som ni försöker att knäcka lösenordet åt har ett lösenord som är 38 tecken långt. Det kommer ju att ta ett tag. Det kanske tar hundra miljoner miljarder år att knäcka det här lösenordet. Så När ni är riktigt, riktigt gamla eller era barnbarns, barnbarns, barnbarns och så vidare barnbarns barn har lyckats att knäcka det här lösenordet, så kanske inte informationen som lösenordet försökte att dölja är värd någonting helt enkelt. Så Bruteforce-metoden är den metod som alltid funkar, men beroende på hur skyddad informationen är så kan det då ta fånigt lång tid att knäcka det. Vilket gör att Bruteforce-metoden funkar på enklare saker. Okej, okay, om vi skippar den här bruteforce-metoden då så kommer vi till nästa grej, ciphertext. Det betyder att man har skiffertexten för flera olika krypterade meddelanden. Man har ingen kunskap om klartexten. Man har bara en drös krypterade meddelanden. Och, eh, om vi vill lära oss lite mer om hur, hur det där kan tänkas funka så kan vi då dra oss till minnes, tillbaka till minnena led, vi Jag har inte gett upp den riktigt ännu. Bletchley Park i, utanför London där man varje dag försökte att knäcka hemliga koder som skickades med hjälp av Enigma-maskinen. Och där hade man bara ciphertext att, att utgå ifrån. Som vanligt, allt om det där. Står i kodboken av Simon Singh. Jag har jag tipsat om den så många gånger att man bör ana sig fram till att det är en bra bok. Sådär. där, Text Only heter den varianten i alla fall som vi kan använda oss av. Nästa grej. Known Plain text, known plain text betyder att man har tillgång till skiffertexten för flera meddelanden. Man vet någonting om klartexten som ligger till grund för skiffertexten. Man har aningar om vilken klartext och man vet vilken skiffertext som blir producerad därav. Kan i förbifarten nämnas att Enigma-maskinen lyckades man att delvis knäcka i Bletch Park på grund av faktumet att klockan åtta som ett urverk varje morgon, så kom väderrapporten och väderrapporten baserades, den första platsen man rapporterade vädret för var hur vädret var i Berlin. Och den informationen, om man bara visste ungefär vad det var för väder i Berlin en viss morgon så kunde man använda den informationen för att knäcka i alla fall lite grann som kunde leda dig fram till att du kunde knäcka hela dagens meddelande. Men som Johansen säger, nej det var inte Johansen, det var han den andra, imorgon är en annan dag i alla fall. Ja, vad heter den? Ja, ni vet vem jag menar. Eh, kommer jag att tänka på det hela dagen. Imorgon är en annan dag och imorgon har en annan rotorinställning. Så allt jag har lärt mig idag är bara att kasta till imorgon för då är det en ny rotorinställning i alla fall som gäller. Nästa grej, eh, Chosen Plain Text. Chosen Plain Text, man väljer helt enkelt indata till krypteringsmaskinen och observerar vad den genererar för någonting. Så vi har möjligheten här, vi känner till vilken krypteringsalgoritm man använder, hur den funkar i alla fall. Vi ser det som en svart låda. Och När vi använder oss av Chosen Plaintext-metoden så kan vi då mata in vilken klartext som helst så vi kan då observera vad som kommer ut. Så vi kan... Vi kan helt sonika välja en klartext och se vad den här klartexten producerar för någonting. Det ger mig definitivt lite bättre kött på benen för att kunna knäcka det här kryptot. Nästa grej, eh, Chosen Cyphertext. Man kan då välja i den här varianten eh, olika skiffertext som ska dekrypteras och har då tillgång till den här dekrypterade klartexten. Så i det fallet så har vi då ännu mera kött på benen. Och Sista varianten, den i princip bästa utav dem, i den bästa världen i alla fall. Meet in the middle. Man känner då till inom Meet in the middle delar av klartexten och korresponderande del av skiffer. Texten. Så då har vi då ännu mer att liksom gå på för att kunna knäcka det här. Så på det sättet så kan vi helt sonika välja, eller vi kan inte välja, vi kan, vi kan acceptera vilk, vilken sorts eh, apparat som vi befinner oss i. Vi befinner oss ju i någon av de här möjligheterna och vi kan använda då helt sonika olika varianter av kryptotekniken Men vilken variant som vi använder oss av beror sig ju helt sonika på vad har vi att utgå ifrån? Och vad är det för någonting som vi börjar med? Så där funkar det i teorin. Men hur funkar det i praktiken då? Den här tycker jag är bra. A crypto Nerds Imagination. Ta då. Stannar här lite grann så kan ni läsa den där. Jag tycker den är så bra. Liten sån här ögonöppnare mellan verklighet och teori. Naturligtvis är det som så att eh, i kryptonördens lilla ansikte i alla fall så kan man tänka sig, nej det går inte att knäcka det här. Vi kommer att behöva världens dyraste datorkluster för att knäcka det här och det kommer att ta 57 år att knäcka den här informationen. Men i själva verket så kan man då köpa en, eller ta en sten eller någonting och slå människan tills vi får tag i lösenordet. Den här kommer naturligtvis ifrån ett av de bästa ställena på internet. xkcd.com. Xkcd kommer att berika ditt liv en hel del. Xkcd har seriestrippar med en liten nördig fram toning som de producerar nästan varenda dag. Så det finns jättemycket kul att läsa på XKCD. En liten CD-stripp om dagen är bra för magen. Så, glöm inte XKCD så <laughs> fortsätter vi. Sådär. Eh, en annan sak som hör kryptering till är ju naturligtvis nycklar. för eh, till och med gamla Chytale skiffret använde vi en nyckel. Där var det ju tjockleken på röret som bestämde om vi kan läsa det här eller inte. Alla krypteringstekniker i princip använder sig av någon form av nyckel. Så den här nyckeln den verkar ju vara någonting värt att lära sig om. När det handlar om nycklar så har vi en nyckellängd. Och vi har en keyspace. Om vi kikar lite grann på den tabellen framför oss här. dess Key står det i vänsterkolumnen här. 56 bitar, 57 bitar och så vidare. Det där är våran nyckellängd. Nyckellängden 56 bitar exempelvis på översta raden. Keyspace. Keyspace är antalet möjligheter som kan genereras med en specifik nyckellängd. Låt oss säga att vi har en 56 bitars nyckel. 56 bitar, låt mig tänka, det är 56 stycken bitar. Varje bit kan vara 0 eller 1, vilket ger mig en siffra på si och så många stycken möjliga nycklar jag har. För varje bit som nyckeln ökar så blir det dubbelt så många möjligheter. Alltså, om jag ökar nyckellängden med en bit så blir keyspace dubbelt så stort. Ni vet med 128 bitar så kan vi representera ett så stort tal. Och om vi har 129 bitar så kan vi representera dubbelt så stort tal eftersom vi får en extra bit som kan förklara dubbelt så stora tal helt enkelt. Två bitar, då kan vi skriva så många olika siffror och tre bitar, kan vi skriva så många olika siffror. Så för varje bit som vi lägger till så dubblerar vi helt sonika möjliga, möjliga nycklar som vi kan använda oss av. Och om vi kikar i grafen där också så ser vi då i den högra kolumnen. Eh, om vi skippar alla nollorna så ser vi här att det är 72 någonting. Med 56 bitars nyckel. och Om vi ökar nyckellängden till 57 bitar så får vi 144, det vill säga dubbelt. Så vidare, hela tiden. Så Det här kan vara bra att tänka sig. I, när vi väljer till exempelvis ett lösenord. Så idiot-sajter brukar, brukar säga att du ska ha mycket specialtecken och stora och små bokstäver och allt sånt där. Och Lösenordet måste vara åtta tecken långt. Det där är puckat om du frågar mig. Ett bra lösenord är ett lösenord som är långt. Sen hur krångliga tecken du har i ditt lösenord, det spelar ju mindre roll. Det finns en väldigt bra XKCD om det där också. Det viktiga är att ha ett långt lösenord. Sen vilka tecken du har, det spelar inte så himla stor roll. Det är ju normalt sett en dator som knäcker lösenord av idag. Och hur många av er tror på fullständigt allvar att en dator tycker att A är ett lättare tecken än backtick exempelvis. En dator ser ingen som helst skillnad mellan de här. Så om du känner för att ha ett lösenord som innehåller vanliga små bokstäver eller ett lösenord fullt av backslash och backticks. så ja, det är upp till dig. Men längden på lösenordet i alla fall. Det är mycket viktigare än vilka ingående tecken som du har i lösenordet. Så, värt att komma ihåg. För varje bit längre nyckel vi har så ökar keyspace dubbelt. Eh, ett 56-bitars krypto är hälften så starkt som ett 57-bitars krypto. helt enkelt. Så där. Kryptografiska haschar tänkte jag vi skulle prata om nu. Och haschar, det är inte så roligt som det låter utan det här handlar om matematiska funktioner helt sonika för att kunna eh, ge ett ett fingeravtryck på en informationsklump. Det är det vi använder haschar till. Kryptografiska haschar de använder vi för att helt sonika verifiera och säkerställa integriteten på ett meddelande. Hashar, alla typer utav haschar baseras på enkelriktade matematiska funktioner. och Poängen med de här enkelriktade matematiska funktionerna är att de ska vara lätta att beräkna. och Omöjliga att beräkna tillbaka så att säga. Så har vi tagit en klartext som vi har här i, i, i bilden. Kört den här genom en hashfunktion så får vi en haschsumma. Det är en, ett värde helt enkelt på si och så många tecken. Utifrån det här värdet så ska det vara omöjligt att komma tillbaka till den klartext som jag använde oss av för att skapa den här haschsumman. Så en hash-summa på ett meddelande är helt enkelt ett fingeravtryck på själva meddelandet skulle vi kunna säga. Den här hash-funktionen kan vi använda för att verifiera autentisering. Vi kan hantera integritet med det. Vi tar helt sonika ett block och det här blocket text som vi matar in i den här plaintext varianten Det kan vara hur stort eller hur litet som helst. Det spelar ingen roll hur stort eller litet det här meddelandet i är. Så att säga. När vi kört den här Plaintexten genom en hash-funktion så får vi ett fingeravtryck. Det här fingeravtrycket kallar vi ibland för en message, message digest. Oh, vilket böcker du Message digest eller bara digest eller digital fingerprint eller fingeravtryck eller någonting sånt där. Den här plaintexten kommer att ge ut eller den kommer att generera helt Sonica ett visst fingeravtryck för en text. En viktig sak att ha med sig är att eh, oavsett vad det är för klartext som du matar in i den här så kommer du alltid att få olika hash-summor eller digest eller eh, vad du nu vill kalla dem för någonting. Så två stycken likadana texter kommer alltid att producera samma fingeravtryck medan två olika texter alltid kommer att producera olika Hash man kan nästan säga att en hash-funktion är knäckt om det inträffar att två olika klartextmeddelanden genererar samma fingeravtryck. Då kan man nästan säga att den är knäckt. den här. Än så länge så har vi klarat oss ganska bra ifrån det där med att knäcka hashalgoritmer. Det finns de som är bra och det finns de som är sämre såklart. Det brukar det alltid finnas. Vi kommer att kika lite grann på de som är just bra och de som är lite sämre alldeles strax här. Men eh, Om du ändrar någonting i inputen så ändras alltid outputen. och eh, Outputen i det här fallet är en si och så lång hashsträng Omkring 128 eller 160 bitar eller någonting. Det är en fast värde. den är fast den är specifik. Vi vet att om vi skickar in Bibeln, Koranen och eh, den guide till galaxen så kommer vi att få 128 bitar fingeravtryck. Alltid. Och skickar vi in eh, Goddag Lyckstolpe som plaintext så kommer vi fortfarande att få ett 128 eller 160 bitars eh, fast fingeravtrycksvärde på det här. Så den ändras liksom inte. Rent matematiskt så använder vi oss av en funktion som lyder lilla h är lika med stora h av x. För att förklara hur den här hashfunktionen fungerar. Några saker måste gälla för den här hashfunktionen för att den här hashfunktionen ska vara en bra hashfunktion. Inputen, den ska kunna vara valfri. Hur lång den är eller hur kort den är spelar ingen roll. Den ska kunna vara valfri längd på den helt enkelt. Utgången eller outputen som vi får av den här, den ska ha en fast längd. Vi ska veta att vi kommer att få ut sig oss många bitar från den här hashfunktionen. <kör> Nästa grej. Det ska vara lätt att räkna fram ett hashvärde oavsett vad du stoppar in i den här funktionen. Ska det vara enkelt att få ut ett resultat. Nästa krav. Den här H av X, det ska vara en envägsalgorit, det vill säga man ska inte kunna ta sig tillbaka. Om vi har en hash-summa så ska vi inte kunna ta oss till meddelandet utifrån den här hash-summan. Sista grejen som är viktig att ta med sig är att den här funktionen, den ska vara så kallad man brukar kalla det för kollisionsfri. Det betyder det att eh, om vi har två olika inputvärden så kommer de här två olika inputvärdena att resultera i två olika hashsummor. Så om vi har två olika texter som vi skickar in så är det två olika hashsummor. Och eh, om vi bryter mot något av de här reglerna så har vi ingen hashfunktion. 128 bitar exempelvis kan vara resultatet som vi får ut ur en hashfunktion. Om vi skickar in alla Ciscos böcker som input och får ut 128 bitar så är det ganska självklart att vi inte kan ta oss tillbaka. Hade vi lyckats med det hade vi uppfunnit världens absolut bästa sip algoritm tror jag. Kan tänka mig vilken kryptering eller vilken komprimering det hade gett om vi hade kunnat ta oss tillbaka. Det funkar inte. Eh, summan är ett fingeravtryck på informationen helt unika och inget mer spännande än just ett fingeravtryck på informationen. Om vi ska ta och kika lite grann på ett exempel på hur det här kan se ut i verkligheten då. Eh, här har jag en eh, krypografisk hashfunktion. Det är den gula i bilden. Den gula i bilden är den som jag kör min input igenom. Om vi börjar med att skicka in Fox exempelvis och så haschar vi det där. Och så får vi ut en digest eller en output eller en hashsumma, vad vi nu vill kalla den. Som ser ut som den gör i den översta bilden där, den översta rosa bilden. Sen så skriver vi in The Red Fox jumps over the Blue Dog. Sen Får vi en viss digest från den där. Sen så stavar vi lite fel på over i den tredje raden där. Och vi ser att eh, hash-summan blir helt annorlunda och sen stavar vi fel några gånger till och vi ser att hashsumman ändras väldigt, väldigt mycket med en liten, liten ändring på den inputen vi har. Så en liten ändring på inputen ger en stor förändring på outputen. Det är på det sättet vi kan se att hashsumman faktiskt funkar. Sådär. Några vanligt förekommande hash-algoritmer är MD5, och SOA och så vidare. Vi skulle ta och prata lite grann om de där. Vi använder ju oss av hash-summer för att se till att integriteten på ett meddelande är intakt. Vi skapar oss en text och vi gör ett fingeravtryck på den här texten. och Mottagaren kan då få både fingeravtrycket och texten och se helt enkelt att samma sak har skickats som togs emot. Vi säkerställer helt unika integriteten på meddelandet med hjälp av det där. Så... De olika varianterna som finns då, om vi börjar från början, från tidernas begynnelse nästan. Med MD5-algoritmen, den genererar en 128-bitars hashsumma MD5 brukar man nu för tiden tycka är en lite gammal hashfunktion Det har kommit lite förbättringar i SOA-algoritmerna men MD5 är en lite gammal hashalgoritm. den är en väldigt bra hash-algoritm. Eh, hash eh, modernare hash-algoritmer funkar på samma sätt som MD5 funkar. Men eh, det finns bättre algoritmer att använda sig av helt enkelt. sa 1 var väldigt lik MD5, de funkar på ungefär samma sätt. SHA skapar en 160-bitars hash kan nämnas. Den är lite långsammare än vad MD5 är. SHA 1 är även den lite gammal och har en del brister. Det finns bevis där man skickar in två olika inputar och får två likadana hashvärden utifrån de här inputarna. Så vi vill helst inte använda MDA eller sa 1 Alternativet då SA2. SA2 är en modern variant av hash-algoritm och SA2 eller SA256 om man vill. Det är den varianten som man bör använda sig av idag. sa 3 kommer att se dagens ljus och implementeras fullt ut vad det lider också. Och, när SA3 börjar se dagens ljus så är det den man bör använda. Eh, nya kryptoalgoritmer kommer av den enkla anledningen att den gamla inte var så bra. Så när det kommer en ny kryptoalgoritm så vill vi såklart använda den här nya kryptoalgoritmen. Eh, nere i bilden här så kan vi då se den som är alldeles till, vad blir det, vänster om mig. Eh, den där i alla fall. <laughs> där ser vi att eh, vi har ett meddelande. Pay to Alex 100 spänn. Vi gör ett hashvärde på det där och skickar iväg meddelandet. Någon elaking har in transit så att säga på det här meddelandet, alternerat det och sagt eh, pay to Jeremy 1000 spänn. Vi får ett annorlunda hashvärde och då vet vi att det här meddelandet har blivit fångat på mitten och det har blivit alternerat av den enkla anledningen att haschsummorna stämmer helt sonika inte överens. Så hashsummer är bra grejer. Hashsummer använder vi för att sätta ett fingeravtryck på en informationsklump och Vi använder hashsummer helt sonika för att säkerställa integriteten i meddelandet. Vi gör ett meddelande, skapar en hash-summa på det och mottagaren kan sedan se om den här hash-summan är den som den borde vara. Och om den inte är det så har meddelandet blivit alternerat in transit så att säga. Nästa grej. Eh... Vi har ju pratat lite grann om MAC, eller Message Authentication Code och Hashsummer. och sånt där. Nu ska vi ta och kombinera det här lite, lite grann. För att vara säker på att mottagare och sändare av ett meddelande har samma värde. <kör> en host. Inget farligt, jag <laughs> så eh, Vi gör som så att vi har ett klartextmeddelande som vi vill skicka. På det här klartextmeddelandet i slutet på klartextmeddelandet så har vi även en hemlig nyckel som vi lägger in i meddelandet. Den här hemliga nyckeln känner jag som sändare till och mottagaren känner till den här hemligheten. Bara vi två känner till den här hemligheten. Nu tar jag mitt klartextmeddelande, lägger på min hemliga nyckel, kör genom min hashfunktion och jag får ett Fingerprint på den här informationen. Längst ner i 88 och så vidare. Min hashsumma. Hashsumman fick jag genom att ta meddelandet tillsammans med nyckeln. Gör en hashfunktion på det. Och får ut ett Fingerprint på det här. Nu kan jag skicka iväg meddelandet och hashsumman. Det är inte krypterat eller någonting, Vem som helst kan läsa meddelandet. Det spelar ingen roll. Jag skickar iväg meddelandet och jag skickar iväg hash-summan till en mottagare. Okej, mottagaren som får det här meddelandet, den här mottagaren eh, har hemliga nyckeln. Så det mottagaren gör är att han får meddelandet i klartext. Mottagaren tar nyckeln som mottagaren också känner till. Det är de två parterna som kan det här. Nyckeln. Mottagaren tar klartexten och nyckeln och kör det här genom samma hashfunktion och får ett Fingerprint, en hash-summa på meddelande plus nyckel. Jämför sedan meddelandets, ja den här hash-summan som man själv räknade fram. Man jämför den hasch-summan med hashsumman som man fick skicka till mejlen så att säga. Skulle det nu vara som så att den hashsumma som man fick skicka till sig är samma som hashsumman som man själv räknar fram precis. Är det samma då har ingen ändring skett i meddelandet. Då kan jag veta om att det här meddelandet har bibehållen integritet av den enkla anledningen att ingenting har ändrats i meddelandet. Vem som helst kan läsa meddelandet, det är inte så intressant. Det som är intressant är att ingen har editerat meddelandet. Det är samma meddelande som skickades som jag håller på att läsa just nu. och Det är det som vi använder oss av HMAC till. Det är att kunna skicka en hash-summa och låta både sändare och mottagare vara säkra på att meddelandet inte har ändrats. Och För att lyckas med det här så blandar vi in en hemlig nyckel. Vi har en hemlig nyckel som vi skapar våran sändar och mottagar hash meddelande tillsammans med så att säga. Är ni med på hur det där fungerar? Vi har ett läge där bara sändaren och mottagaren har den här hemliga nyckeln. och Vi kan då skicka ett meddelande. och Som mottagare så får jag meddelandet. Jag använder min hemliga nyckel, lägger på meddelandet och kör det genom en hashfunktion och ser helt sonika om meddelandet har blivit ändrat eller inte. Jag skulle ju naturligtvis kunna förenkla det här lite grann genom att köra bara hashfunktionen på själva nyckeln. Det spelar egentligen ingen stor roll, så länge det bara är de här två parterna som känner till den hemliga nyckeln. På det sättet så får vi det här att funka. Det där avrundar den här andra delen och jag hoppas ni hänger med mig om en liten stund så fortsätter vi det här och ska prata lite grann om kryptering tänkte jag. har det gått så länge, hej på er!